Hejsan, hejsan. Idag så slutade jag 24. Rätt segt. Sen så hade jag också ett kemiprov och ett engelska förhör idag. Rätt segt. Imorgon har jag en tyska läxa. Man ska kunna typ en text utan till. Rätt segt. Så det är mycket segt här. Men någonting som inte är segt, det är att idag efter skolan var jag och syran på torget lite. Och då köpte jag 3 grejer. Så jag tänkte visa det. Jag tycker att vi kör igång på dräkten. Och jag köpte på Lindex och Gina Tricot. Så vi kan väl börja med Lindex. Jag vill ta en sån här tröja jättelänge. Och jag tycker den är så himla satt och snygg. Och I like it. Det är en stickad tröja som har en Englands flagga på. Och den är supermysig och supersnygg. Och kan vara skitsnygg till på vita jeans. Den kostar 300. Och jag är supernöjd över den. Och jag vill ta en sån här väldigt länge. Och jag även vill ta en sån här amerikanska flaggan tröja. Sån här stickad alltså. Ja, så det köpte jag på Lindex. Sen då på Gina Tricot. Alltså jag kollade så här på webben. Och där fanns en massa saker jag ville ha. Så det fanns typ ingenting av det jag ville ha i affären. Så jag bara, jaha, det var ju kul. Först är ett par brallor. Ja, det säger man ju nu för tiden. Nej, men ett par byxor. Ja, de ser ut så här. Och det är typ sådana här typ skinn, läder. Det är inte läder, men alltså. Ja, ni ser lite så här bara, oh yeah, coola. Wow. De har fått 2 fickor där. Och sen så går de så här. Och sen så här nere så är det en dragkedja på båda. Ja, tycker de är skitsnygga. Och det är Ellie byxor. Det kostar 600, men alltså jag är så himla nöjd med dem. Alltså, jag har typ inga svarta jeans som jag tycker om. Och då tycker jag skitsnyggt att ha såna här svarta. Och you go girl. Nej, men jag tycker om dem jättemycket. Och jag är supernöjd över dem och jag kommer rocka dem totalt. Tills de kollapsar. Ja, sen så köpte jag faktiskt en vinterjacka. Jag är i god tid. Men jag är supernöjd i den här jackan. Jag tänker att jag visar den på dräkten. Alla vet ju att det är rätt svårt att visa jackor så här. Bara hålla i dem liksom. Ja, den ser ut så här. Och yes, jag tycker den är skitsnygg. Den har dragkedja här. Dragkedja här. Och den är då svart med gulddetaljer. Sen så är det knappar. 2 stycken fickor här. Sen är det lite så här figursydd. Och sen så även 2 stycken dragkedjor här bak. Sen liksom kragen är liksom nervikt eller man säger. Men man kan även ha den uppvikt. För det är ändå rätt bra att ha den så här uppvikt när det typ, vad säger man, att det blåser jättemycket snö och sånt där. Ja, så här, det ser väl lite konstigt ut. Men ja, man vill ju överleva snön. Så. Men jag är skitnöjd över den och det kommer bli snyggt att ha som mina Johnny Bulls, tänkte jag. Ja, awesome. Och den kostar också 600. Vad varmt det blev nu. Bam! Så jag skinner de här 3 grejerna jag köpte. Och jag hoppas att ni är nöjd med den här lilla haul-videon. Det var inte så himla mycket, men jag är ändå jättenöjd. Alltså, är det bara jag som har köpt en vinterjacka redan? Är jag lite tidigt ute? Det är typ nyss övergått till typ höst. Alltså jag kommenterar för ni också köpt vinterjacka. För nu känner jag att det är lite pinsamt där. Jag bara, jag har köpt vinterjacka. Redan. Alltså har ni också gjort det? För annars är det bara jag som är jättekonstig. Ja, jag är förberedd i alla fall för vintern. Ja, men jag hoppas att ni är med den här videon så hörs vi. Hejdå!